Hej på er! Idag blir det en liten meckarvideo. Vi har lite för varmt bak i bilen när vi ska sova, trots att vi har nattsänkning på. Vi satte den på 16 grader och vi får runt 20 grader där bak. Och det beror ju på att det är så mycket element som finns där bak. Och den här bilen har inte 2 värmeslingor. Så vi har samma värmeslinga i hela bilen. Och temperaturgivaren sitter här framme vid sittgruppen. Så här framme får vi 16 grader och där bak får vi 20 grader. Och då tänkte jag att vi skulle ta och lösa det nu. Genom att stoppa in en sån här. En ALDE temperatursensor. Så häng med så ska jag visa hur man gör det här. Så här ser själva temperaturgivaren ut som vi ska sätta in. Om ni har en ALDE-panna så känner ni kanske igen den här panelen. Det finns ju lite olika varianter, men det här är den varianten vi har. Och här ser ni också att de har monterat en liten temperatursensor här bredvid. Vilket är lite onödigt egentligen, för det sitter ju en temperatursensor precis innanför här. Men så har de löst det i den här bilen. Och det finns då en extra utgång inne i panelen där man kan dra en kabel ifrån till den nya temperaturgivaren. Så min tanke är att vi drar kabeln härifrån och sen ner genom den här kanalen som går här bakom. Hela vägen ner. Och sen kommer vi ner här innanför skolådan. Och då finns det ett hål här. Rakt ner till utrymmena under bilen. Och då är det i dubbelgolvet, inte utanför bilen. Och där kan vi dra sen hela vägen bak till sovrummet. Att dra kabeln från panelen och bak till sovrummet, det är det som kommer ta mest tid här. Nu undrar ni säkert hur man tar sig in i den här manöverpanelen. Då använder man sig utav en sån här litet fiskben för att bända upp den. Man tar tag i underkanten och så tar man bort den. Sen tar vi och skruvar bort skruvarna. Och det kan vara bra här nu också att vi stänger av den. Och då ser det ut så här. Svart box bak. Då gör vi samma sak här. Vi tar det här lilla fiskbenet. Bänder lite försiktigt där. Och så tar vi loss den. Nu kan vi ta en liten titt här på panelen bak till. Så här uppe i överkant så finns det ett par ingångar. Och den som sitter bredvid den här kontakten med den röda och svarta sladden, det är temperaturgivare nummer 2. Den som är till för sovrumsdelen. Så där kopplar man in kabeln. Jag har ju då dragit kablar här tidigare. Då har jag dragit upp en liten lina som jag har. Så att jag slipper hålla på och fiska efter och komma ner i den här kanalen. Så då knyter vi på den. Och sen drar vi bara den här igenom här. Och så drar vi upp en ny lina igen. Då har vi dragit ner kabeln ner till skolådan. Och så sätter jag på en kabelbit till. Och så drar vi upp den här igen. Då var den här uppe igen. Med en lina på sig också. Då kommer vi ner i dubbelgolvet här nu då. Med kabeln. Så är det bara att vi skickar den vidare bakåt. Och som tur är så har jag en draglina även där. Så att jag kan dra sista biten bak till sovrummet. Då har vi kommit bak till sovrummet. Så då ska vi in bakom de här lådorna här. Så jag tror att vi får be Sigge att flytta på sig lite. Ja, ska du flytta på dig? Den här nätboxen, det är elskåpet i garaget. Så jag tänkte att vi bara går upp bakom det elskåpet med kabeln och in hit. Drar vi igenom den här nu.
Nu har vi dragit våran kabel framifrån tillbaka. Och det vi behöver göra nu är att vi behöver koppla på den här lilla temperaturgivaren där bak. Och vi har fått med oss en kabel. Så det vi gör är att vi tar och klipper av den bara. Och så skalar vi den. Och så ansluter vi den med vagokontakter helt enkelt. Tvinnar dem lite. Så sätter vi på vagokontakterna. Och så kopplar vi in dem. Så håller vi ordning på rött och svart på svart. Så blir det rätt i andra änden också. Sen så spelar det ju inte så stor roll. För att man kan ju koppla in den på vilken sida som helst. Det är bara en temperaturgivare. Den har ingen polaritet. Men ordningssinnet säger rött på rött, svart på svart. Nu är den inkopplad här bak. Då gjorde jag så att jag satte temperatursensorn precis under sängen här. Den är i midjehöjd ungefär i bilen. Så jag tror att det här blir perfekt. Och eftersom jag bara har satt dit den med lite tejp där så kan jag ju flytta på den om det skulle vara så att det skulle behövas. Då gör vi samma sak på andra änden på kabeln. Klipper av. Och så skalar vi upp en bit. Skalar av där. Tvinnar. I med första vagokontakten. Och i med den andra. Då är den änden klar. Då behöver vi bara fästa fast den här i kabeln som går där bakifrån. Vi tar skalaren. Sådär. Tvinnar lite. Och så kopplar vi på. Det sista vi ska göra nu här, det är att koppla på den här bak på panelen. Och då är det bredvid den andra, den här, som är likadan. Då är det bara att vi monterar ihop allting igen. Vi sätter på den här kåpan bak. Och sen så sätter vi fast panelen. Innan vi sätter på kåpan igen så ska vi ta och testa. Går vi in, inställningar, temperatursensorer och så ser vi att vi har en sängsensor också, inte bara soffan. Och då kan vi gå in på nattläge, gå till sängen och trycka i den. Så då kan vi sätta tillbaka kåpan igen. Så där. Då går vi tillbaka igen och allting fungerar som det ska. Och vi skulle ju kunna kolla vad vi har för temperatur på den givaren genom att vi går in på rumtemperatursensor och så ändrar vi till sängen och så går vi tillbaka. Och då ser vi att vi har 24 grader där bak. Då var det dagen efter och vi har haft temperatursensorn inkopplad över natten. Temperaturen har varit stabil hela natten och legat runt 16 grader och vi har haft pannan inställd på 16 grader. Så det fungerar precis som det ska. Vill du koppla in det här i din bil så får du räkna med att det tar ungefär 2 timmar i alla fall att koppla in det. Nu tog det lite kortare tid för mig för att jag hade redan linor dragna så jag kunde bara koppla på den här sladden och dra igenom det. Men smidig installation ändå. Väldigt enkelt att göra själv. Om du har några frågor kring temperatursensorn eller själva installationen så är det bara att du ställer dem nere i kommentarerna. Så lovar jag att jag kommer att svara på dem. Nu ska vi packa ihop bilen och så ger vi oss ut på vägarna igen. Ha det bra!